Idag ska vi prata om huvudpersonens mörka händelse och det kommer leda till att du får din roman nästa på en gång. Men först ska jag tala om att det här är en serie och länken till alla avsnitt finns här nere i textfältet. Här nere finns också en knapp där du kan prenumerera så att du inte missar några avsnitt. Nu, den mörka händelsen. Vad är då den mörka händelsen, eller the dark moment? Jo, det är en teori framtagen av Susan May Warren som är romancoach och romanförfattare. och Det handlar om att ta reda på en specifik händelse i din huvudpersons barndom. Det kan inte bara vara en, en ytlig betraktelse som att ja, hon var lite rädd. Nej, det måste vara en specifik händelse och när du tänker på den händelsen då känner du för protagonisten ända in på bara skinnet. Den här mörka händelsen kan du sedan utgå ifrån för att förstå protagonistens rädslor, brister, sår, självlögner och du kan se till att protagonisten får möta de här sakerna som hon inte vill möta. Det vill säga, du får reda på vad hon vill och vad hon inte vill. Låt oss ta ett exempel. Säg att protagonistens mörka händelse är att hon blev lämnad som åttaåring. När familjen var ute så blev det gräl och hon blev lämnad vid vägkanten och familjen körde ifrån henne. Sen träffade de familjen och så vidare. Men det är just den där mörka händelsen har satt sina spår i henne. Om du utgår från den mörka händelsen så kan du börja fila på vilken är protagonistens rädsla? Alltså, vad vill hon inte ska hända igen i livet? För den här mörka händelsen har skapat rädslor i henne. Du kan också fundera över protagonistens lögn. Den här händelsen, den mörka händelsen, har gjort att protagonisten målar upp en självbild som är felaktig. En negativ självbild där hon tror saker om sig som egentligen kanske inte stämmer. Då får du genom rädslan och den här lögnen den negativa självbilden så har du en, en möjlighet att låta den möta yttre hinder och även inre hinder. Den här negativa självbilden kanske gör att hon tror saker om sig, och det vill säga att hon tar vissa beslut utifrån vad hon tror om sig. Hon kanske tror att nej, jag kan inte vara med på semesterresor. Det funkar inte för mig. Den här negativa självbilden kommer protagonisten försöka dölja. Det är någonting hon inte vill visa för andra. Den här mörka händelsen har också skapat sår i protagonisten. Hon kommer leta hela livet, eller hela romanen, efter det som helar det här såret. Det kanske gör att hon dras till vissa människor, som till exempel inte tycker om att åka bil eller inte vill bilda familj. Det kan också göra så att när hon möter de människor som får henne att påminnas om den här händelsen så stöter hon bort dem eller försöker göra sig av med dem eller går omvägar för att slippa möta dem. Eller ser upp sig från ett jobb till exempel. Som du förstår har den här mörka händelsen skapat brister i protagonisten. Hon har utvecklat vissa försvarsmekanismer som gör att hon drar sig för vissa saker och dras till vissa saker. Så vad kan du använda den här mörka händelsen, the dark moment, till? Jo, du kan frilägga protagonistens vilja. Vad vill hon? Hon vill ju bli något som hon inte är i den här mörka händelsen. Hon vill ju övervinna de här rädslorna. Hon vill bli en annan, hon vill bli sedd på ett annat sätt. Vad gör hon då? Och sen vet du ju nu vad du ska låta protagonisten möta för någonting. Du vet ju precis vilka hinder du ska ställa upp för protagonisten så att det, det blir värre och värre under resans gång. Men nu har jag pratat tillräckligt. Nu är det dags för dig att göra en övning utifrån the dark moment, den mörka händelsen. Frilägg din protagonists mörka händelse. Bestäm sedan vad protagonisten är rädd för, vilken negativ självbild det här har lett till, vilka sår och brister hon har och hur hon försöker kompensera för det här. Och om du hinner, fundera kring vad protagonisten vill, vem hon vill bli för att ta sig bort från den här mörka händelsen. För att bli en annan, en motbild av den mörka händelsen. Då har du fått en ingång i Susan May Warrens teori om the dark moment, den mörka händelsen. Hoppas den leder dig någon vart vi är säker på att den kommer göra det. Lycka till med romanen!